Hej, det här är tredje gången som jag spelar in den här videon för att jag tycker att det bara blir rörigt. Men jag vill bara få det här gjort för att nu har det gått alldeles för lång tid utan att ni har fått en förklaring. Och nu känner jag att jag måste ta och ge er den här förklaringen på varför det inte har kommit videos och när det kommer komma videos och sådär. Det kommer ju komma mer om det här ämnet, mer ingående. Så att ni vet det. Allting där med psykisk ohälsa, det kommer komma mer ingående videos. Det här kommer bara vara en kort... Nej men gud! Min kanin! Ja, om det är något som stör, om ni hör något och så. Så är det mina kaniner. Men som sagt, kort om alltihopa. Det har inte kommit videos för att, som jag har sagt förut, så har jag varit stressad, haft ont i magen och så i långa perioder förut. Och det beror även på att jag har en depression och ångesttillstånd. Jag är även sjukskriven för detta. Och jag vet inte hur länge till jag kommer vara sjukskriven. Och det kommer komma videos när jag faktiskt känner att jag vill och att jag orkar. Jag har spelat in flera videos men jag kommer liksom inte igång med att börja redigera och så. För att det har varit mycket med nya mediciner och doktor och kurator och allting. Så att det har bara varit för mycket. Och jag hoppas att jag snart kan komma igång igen med att börja ge er videos flera gånger i veckan. Men tills dess så hoppas jag att ni stannar kvar och prenumererar och orkar att vänta med mig. Det kan bli flera veckan från och med nu. Det beror helt enkelt på vad jag har för vecka, hur jag mår, om jag känner för att filma och redigera och sådär. Så att det kan bli att det tyvärr inte kommer några videos vissa veckor och att det kanske kommer flera videos vissa veckor. Och jag ska försöka göra mycket mer med mina kaniner och så. Så ifall ni gillar kaniner och vloggar och hals och vill höra mer om min psykiska ohälsa och ja, sådär, så får ni komma ihåg att prenumerera. Och vad gör hon? Men nu vet ni hur det ligger till. Jag lider av psykisk ohälsa. Depression och ångesttillstånd är min diagnos just nu. Och vi håller på att utreda ännu mer för att jag har prover som inte var bra. Så att ni kommer få veta mer framöver. Men än så länge så är jag sjukskriven. Har mycket dåliga dagar. Och ni kommer få veta mycket mer om det här i andra videos mer ingående. För att jag märkte att när jag försökte berätta allt så blev det jättelångt och jätterörigt. Och jag kan inte ta allt i samma för det är så många olika skilda problem. Det är ju stressen, det är ångesten, det är depressionen, det är mina dåliga och bra dagar, det är allt det här med doktorn och medicinerna och ja, lite socialfobi. Ja, det är ja, mycket som jag kommer kunna prata om i olika situationer och så. Så att ni, jag hoppas som sagt att ni stannar kvar. Oj! Ja, jag råkade nyss också hälla ut ett helt glas dricka bredvid mig. Och nu vart det jättekonstigt ljus. Men vi tar och avslutar här. Det här får vara en kort video och prenumerera så ser ni nästa video för jag ska spela in en annan nu. Så ses vi i nästa video. Hej då!